Hej allesammans och välkomna till den här videon. Jag är sjukt taggad. Som ni precis såg så var jag på Daisy Beauty Expo 2024. Och jag har varit på denna branschmässa för skönhetsinfluencers och skönhetsjournalister och så vidare i, jag tror att det här kanske var mitt sjätte eller sjunde år. Nej, femte år, jag vet inte. Jag har varit en himlans massa gånger och det finns typ inget bättre community i hela världen som jag kan tänka mig att tillhöra som Daisy Magazines lilla. Alla mina vänner som ni ser på min kanal relativt regelbundet, Jossan, Natasha, Felicia, Kiki, Linnea, Jessica, alla dem har jag fått äran att lära känna via Daisy event. Och jag är otroligt tacksam över det. För er som aldrig varit med om det innan, eller aldrig sett att jag har varit med, den är nya här. Daisy Expo är alltså som sagt en branschmässa där vi pratar om nyheter, företag får presentera och så vidare. Och givetvis så får man ju då en hel del arbetsprover med sig hem. Och missförstå inte riktigt det här med typ så här den traditionella PR-grejen, för det är inte riktigt så det funkar. Men det här är alltså produkter som har kommit från företagen, allt är inte släppt än. En del saker har inte en återförsäljare än, en del saker och så vidare. Det är lite annorlunda i alla fall, men jag ska alltså prata om de roligaste sakerna som jag har tagit med mig hemifrån Daisy Expo 2024. Och jag vill säga att det fanns jättemycket fler roliga saker, men en del märken har redan testat, en del du vet så här, ja så. Om ni vill se hur mässan ser ut så har jag redan vloggat den, så titta på den, jag länkar den här uppe i hörnet. Nu börjar vi igång. Så jag drar igång helt enkelt och visar de roligaste produkterna ifrån Daisy Expo 2024. Och jag vill också säga att jag har definitivt säkert missat något som var också jättekul, och jag kan inte heller ta med allt. Det första som ligger här överst är ett helt nytt märke. I inspelande stund så tror inte jag att det här märket har släppts än. Jag skriver allting under för övrigt, och jag länkar allting som finns att köpa eller att bevaka och så. Men om jag inte vet riktigt vad de säljs eller de inte har släppts än, så skippar jag länkarna. Det här är i alla fall Woman Intimate Comfort. Det här är ett nytt märke ifrån skaparna av mitt favorit hårborttagningsmärke No Hair Crew. Om ni har varit med på mina kanaler länge vet ni att jag rakar mig inte direkt. Jag har bara för det rakat mig under armarna nu. Jag brukar alltså ha Big Bush, men det är bara för att jag har haft eksem under, som ni kanske också ser att de är igång nu. Nu har håret börjat växa ut igen, men jag har haft eksem och det har varit väldigt svårt att hålla helt torrt från fukt när jag haft hår, så jag var tvungen att ta bort håret. Men när jag helt plötsligt får för mig att nu jävlar gummolusches, nu ska ni få se på mina så här, nej jag kan inte visa det knät, kommer jag på. Eller ja, det benet kan jag inte lyfta upp, kan jag, nej jag kan inte lyfta upp det här benet heller, herregud. Jag ville bara stoltsera med mina väldigt väldigt håriga ben. Om jag mot förmodan, nej det här kan jag ju inte visa, jag når inte. Och som ni ser då så har jag håriga ben. Men om jag mot förmodan skulle raka benen, eller kalla det vad du vill, ta bort hår, så skulle jag använda No Hair Crew. Det är egentligen ett märke som är framtaget för män, men jag har använt dem i flera år och jag älskar dem. Och nu har de släppt ett för kvinnor, och jag fick med mig Hair Removal Cream som jag faktiskt tänkte testa typ nu i helgen. För att som ni kanske vet så, när ni ser den här videon så är jag antagligen på Bali, alltså ni förstår ju. Och då vill jag gärna ha lite sol på mina ben, så då åker nog faktiskt håret. Det är inte säkert. Och sen så har vi också fått en Dry Fresh Liquid Powder. Och det här ska kunna vara under boobsen, inner thighsen och så. Så det här tror jag är mer en produkt som ska kunna vara så att man inte får, ni vet sån här som jag, ni ser att jag även har det här liksom så här. Ja men ni förstår. Du vet, man får torr skavsår och sådär. Så den här ska jag, båda de här tror jag faktiskt får följa med till Bali. Den här kanske jag använder innan jag åker, kanske inte plockar med den. Men den här ska jag definitivt testa upp, så den här är jag skittaggad på. Och som sagt, jag har flera videor och reels och så när jag pratar om No Hair Crew. Men jag tycker också att det är jätteviktigt, bara för att jag tror inte att människor pratar om det tillräckligt. Du behöver inte ta bort ditt hår, det sitter där, det är okej. Nobody cares. Och om någon cares, då kan de fuck off. Bye. Okej. Jag tror att ni allihopa har sett märket Smoothie. Smoothie är alltså ett hudvårdsmärke, ett finskt sådant. Jag har faktiskt alla Smoothies produkter utan de här gröna serien. Det finns en produkt till i den här gröna serien där uppe. Jag har redan testat Balmet. Jag är nämligen domare i Daisy Beauty Awards, alltså bästa skönhetsprodukterna från 2023. Sitter jag i juryn för just rengöringar, och Smoothie är med. Så därför får jag tyvärr inte säga riktigt vad jag tycker om den, för att jag får inte avgöra, eller jag får inte berätta innan det är officiellt
den kategorin vad exakt jag tyckte. Med det sagt så är jag väldigt nyfiken på det här märket. Och de är otroligt otroligt, jag kan visa här klänsingbarmet, de är otroligt fina och vackra. Samtidigt som det är hög innovativ hudvård. Det är finsk, det är väldigt så här K-beauty inspirerat. Otroligt fina ingredienslistor. Och allting är parfymfritt utom, jag ska berätta, de här heter watermelon blä blä för att de har alltså watermelon extrakt. Men den här tonen är fragrance free, vegansk. Serumet är det också. Det andra serumet är också det. Är balmet det? Jag kommer inte ens ihåg om jag vegan och fragrance free. Det är någon, jag tror kanske att det är krämen, och den har inte jag precis här, jag har den redan uppe i badrumsskåpet. Den är, har lite lite doft i sig. Men de är, ingredienslistorna ser sjukt trevliga ut. Så jag ser jättemycket fram emot att recensera de här åt er. Och jag hade redan tänkt det innan export, men nu känner jag mig ännu mer motiverad att recensera. Hejdå! Sjukt taggad på smutti i alla fall. Det här, lite random alltså, men jag är så taggad, jag ska visa hur den här ser ut. Det här är Clean Logic Sustainable, we like that, vi får se. Det är i alla fall Certified Organic Cotton. Och det här är en Large Body Exfoliator. Och den här, ni vet ju vem Marcel är eller? Annars tog ni vet det. Och Marcy, han visade hur den här funkar på. Nej, det är inte den här. Nej, det var inte den vi fick. Marcy, you are so cruel to me. Han visade oss en, hans favorit, det är som en jättelång handduk med exfoliering som man kan komma åt på ryggen och lite. Men den vi har fått och som jag nu ska visa, jag ska ta ut den ur den här förpackningen. Det är alltså den här stora, ser ni? Det är som en sån här. Och det här är ändå nice, tänker jag. Och exfoliera sig och framförallt tvätta sig mer för att få en mild exfoliering hela tiden. Men jag vill ha den där, det måste jag beställa nu då. Han hade som en stor handduk som man kunde veckla ut, som man kunde köra på ryggen och så. Och jag bara kände, oh, jag trodde det var den vi fick med. Men vi fick den här, jättekul. Sen var märket Minolay på mässan. Och Minolay är ett nytt svenskt sminkmärke som är sjukt roligt och innovativt. De har släppt en lightweight foundation och oil absorbing primer samt ett oil absorbing powder. Det här ska funka för både torr och oljig hud och vara väldigt väldigt long wearing, men också funka då för en riktigt riktigt oljig hud typ. Och skaparen av det här märket är så sjukt inspirerande att se. Jag fick dem här när det släpptes, men på grund av att de har kört ganska hårt på marknadsföringen att den här är för oljig hud, så har de legat här i lådorna. Så jag tackade nej till pressprovet på mässan ändå, för att jag hade ju de här hemma. Men jag tänker definitivt att jag ska testa. Jag har två färger utav foundationen, för att jag fick lära mig på mässan att de här funkar alldeles utmärkt, framförallt foundationen och pudret. Vet det, basen eller primer kanske inte funkar jättebra för andra hudtyper om man bara vill ha något väldigt snällt mot huden som sitter jävligt schysst hela dagen. Så den är jag riktigt riktigt taggad på. Direkt när jag kommer hem från Bali så ska jag testa det. Jag har lite hårvård, jag har två stycken hårvårdsserier, jag tar den första som står här på bordet framför mig. För det första är från L'Oreal som deltog på mötet, eller på mötet, det var väl tekniskt sett ett möte, på mässan. Och jag tycker det är så kul, L'Oreal har ju så hemskt mycket märken. Vi pratar L'Oreal, Maybelline, NYX, Garnier, vi pratar så mycket. Och det var så mycket roligt som släpptes, jag hade kunnat tagit med 1000 nyheter från dem. Men jag valde i alla fall den här ifrån L'Oreal, det här är deras nya Glycolic Gloss serie. Vi har shampoo, vi har ett leave-in serum, vi har balsam och vi har som en 5-minute lamination. Så tänk att det är som en snabb mask. Och det ska alltså hjälpa mot livlöst och frissigt hår. Och jag tror, alltså när de beskrev den här och vi tittade på utbildningsmaterialet, så tyckte jag att den här passade, jag tror att den här kan passa mig och mitt jävligt trötta hår jävligt bra. Och de här luktar också, jag måste dofta igen och se om jag kan beskriva åt er. Han luktade där och då, men de här doftar typ väldigt väldigt fräsch, lite blommigt men inget överdrivet. Men också typ något lite sött, jag vet inte, jag tror inte att de beskrev doften och jag tycker det är svårt i shampoo och balsam och sånt. Men oavsett så är jag sjukt taggad på den här Glycolic Gloss. Och jag recenserade ju under 2023 deras förra hårvårdsserie, och det var ju ni vet deras stärkande typ lite Olaplex dupen ju. Och den gillade jag väldigt mycket, speciellt för prislappen, så det ska bli spännande just för att L'Oreal Elvital är så himla himla prisvärt.
Så de har jag taggade på. Jag har en till hårserie som jag absolut ska testa. Jag får se vilken av dem jag hoppar in i först. Jag tror faktiskt den andra jag visar bara av den enkla anledningen att jag har lite problem med min skalp just nu. Okej. Vad ska vi börja sen då? Det är, ni vet att jag älskar K-beauty. Glow ID var på plats. Glow ID är ju, ni vet ju, mina koreanska Babylushes. Alltså I love them to death. Men jag har redan allt från Glow ID. Ni vet att jag testade. De hade med sig Cosrx, de hade med sig Dr. Circle, de hade med sig Hygge. Och jag älskar ju dessa tre märken. Men därför har jag ingenting i de här lådorna som jag är extra taggad på. Men jag vet att de släpper massor av nyheter nu i vår som jag vet att vi är taggade på. Men apropå koreansk då, så är det nämligen så här. Nu ska vi se om jag kan mot förmodan uttala eller ge er liksom tillräckligt mycket. Det här är en finsk, vad ska man säga? Undrar om jag kan hitta exakt Instagramen, men jag kommer länka det oavsett under video. Men det här är alltså en finsk återförsäljare slash butik, och de öppnar i gallerian. Gud, hur ska jag kunna komma ihåg? Gud, nu tappar jag namnet helt bara för det. Men det är alltså, de öppnar en K-beauty butik i gallerian. Alltså vi snackar liksom i veckan typ, jo här. Det är alltså jepposonso.se då, för de har ju givetvis en webbshop. Och jag kommer givetvis att länka här nere för att skriva hur det ser ut, för så uttalar man det säkert inte. Och jag är så taggad, de har redan öppnat massor av butiker i Finland och jag är så taggad. Och vi fick bland annat, för att jag satt bredvid en av de fantastiska damerna på middagen. Då pratade vi om det här och hon säger att det här är det bästa cleansing balmet på marknaden och ska vara bättre än min favorit från Vanilla Co. Det här är alltså Warang Bellflower Cleansing Balm. Vi fick känna på dem på mässan och den ser alltså ut så här, så jävla gullig. Här i är en liten spatel, jag älskar att det är i locket. Och sen då på insidan här nu då, det var en till spatel. Nej men gud. Okej, never mind. Det är för att man sen. Nu förstår jag. Vänta, tillåt mig en sekund. Nu förstår jag, så att när man, jag älskar detta. När man ska använda cleansing balmet så kommer du rakt till cleansing balmet. Kolla nu. Oh my goodness. Okej, jag ska lägga den här spaten där. Den här är jag så taggad på att testa. Jag ska lägga den direkt i mitt badrumsskåp. Jag börjar väl inte testa den först jag kommer hem från Bali. Men jag är så taggad, så vi fick cleansing balmet. Vi fick vad de säger är världens bästa vattenfasta mascara. Och jag har fortfarande inte, i inspelande stund så har jag fortfarande inte bestämt mig om jag ska packa något smink till Bali eller inte. När jag reser så sminkar jag mig väldigt lite. Jag är ledig på semester, men vi får se. Och missa inte det för övrigt, när jag kommer hem från Bali så blir det vlogg i vecka. I'm just saying, det är typ 2 veckor för er. Det här är i alla fall BBIA Never Dye Mascara i Power Black. Och det här är då en grym, världens bästa vattenfasta mascara, så made in Korea of course. Ifrån samma märke så har vi också fått deras pen liner. Jag visade allting som jag fick från dem. Och sen fick vi också från det här märket som heter Anua. Alltså om ni hänger på Korean Beauty TikTok, vilket ni definitivt borde göra, så har ni, nu ska vi se här, definitivt sett det här märket. Jag har inte testat någonting från märket, men vi fick deras Peach 70 Niacin Serum. Och jag tror det är väldigt väldigt mycket på koreanska på den här. Oh, den är så fin. Men det här är alltså ett det ser så trevligt ut. Det ser så trevligt ut. Det är i alla fall ett serum. 70% persika, alltså peach fruit extract och niacinamid. Snark, I am, alltså ni ska sätta, alltså om ni tittar på min vlogg när vi är över den här montern, deras sjukaste glitterskuggor. Jag längtar tills de öppnar webbshoppen eller butiken så att jag kan köpa alla dem. Tro mig, det kommer en video för de är sjuka. Vi har dock fått en, och det här är deras Glitterpedia makeup. Ska se här. Vi fick en utav dem, fast de mindre. Jag förstår att vi har fått en neutral för att det ska passa alla på mässan, men alltså de mindre som hade färg. Sjukt alltså, kolla. Nej men jag tror inte ni kan förstå hur de här skimriga de här är. Och så är det ett glitter i mitten. Nej, jag är så taggad. Så det här är jag så jävla taggad på. Alltså de hade typ, nu säger jag något kanske helt vansinnigt, men alltså vi snackar, de har något så här typ 100, 200 märken typ. Och kommer alltså dundra upp en full
fucking store med K-beauty mitt i gallerian i Stockholm. Så gumman, ta nu officiellt till pick och pack och flytta till Stockholm. Det var my last straw. I'm going. Bam. Det här är Wow Brow Serum. Om ni följer Lisa Borg, inte Ankarman längre, men före detta Ankarman, så vet jag att hon är ansiktet utåt för den här lanseringen i Sverige. En av Norges mest sålda bryn och frans serum. Och den här bryn och frans serumet ska jag direkt, och då menar jag alltså idag. Jag skulle ha börjat igår, men jag orkade inte gå ner i källaren där jag jobbar och hämta den här när jag skulle göra min nudvårdsrutin. Det här är alltså ett serum som man kan använda både på fransar och bryn. Tydligen som sagt bästsäljare i Norge. Ska tydligen vara pissigt jävla bra. Och I love it. So I am going to try this. Jättetaggad på brow. Wow brow serumet. Ska tydligen vara sjukt bra. Jag såg också att det var flera på mässan. Eller jag hörde att det var flera på mässan. Som redan har testat det här. Och sagt att det är svinbra. Bagliora är ett svenskt hudvårdsmärke. Som ägs utav två helt fantastiskt, fantastiskt, både vackra och karismatiska kvinnor. Och det är verkligen ett märke som jag tycker mycket om. Det är väldigt avancerad hudvård, alltså det är pris, det är inte prisvärd. Det är ett dyrare märke med högre kvalitativa ingredienser. Och nu måste jag ta en liten sutt av min julmust för att jag pratar så mycket. De släppte till mässan nu, samma dag som mässan var, Vitamin Glow Primer. Det här är alltså en hudvårdande produkt, 100% med skimmer i sig, som passar perfekt som en primer. Den har mango, papaya enzymer, niacinamid, squalane, vitamin B, C och E och hyaluronic acid. Och den här tror jag också att jag ska ta med mig faktiskt till Bali för att kolla förpackningen. Det här är typ, alltså när jag kände på den här vid deras bås, jag ska, så när jag kände på den här vid deras bås, så är det här typ som en mycket mer hudvårdande, jag vet inte, Laura Mercier Glow, eller mycket mer hudvårdande Hollywood Flawless filter. Alltså jag tror inte ni förstår. Det här är alltså en full on hudvårdsprodukt som luktar ingenting, som ger en så sjukt fin naturlig lyster. Alltså jag tror på riktigt att det här kan bli en sån jävla dunder bästsäljare. Jag tar, lägger den tillbaka i kartongen. Och jag bara tror på den här. Jag tror på den här alltså. Vansinnigt mycket tror jag på den här. Vi var ju då på L'Oreal båset som jag pratade om, och de hade mycket med sig. De släpper en helt ny serie. Alla L'Oreal, NYX, Maybelline, nu kommer min skinnspringande produkter släpps, om jag inte missminner mig, i februari. Ska du komma min hund? Vill du vara med i mammas video? Och kom. Du vill ju inte det, för du gillar ju inte lamporna. Men hej. Hur mår du? Och du ser trött ut, ja. Klockan är mitt i natten när jag spelar in det här, vill jag förut säga, så han har legat och sovit. Men de släpper, alla nyheterna då släpps som sagt i februari. Så är de inte länkade nu under videon, så kommer de att bli länkade. Men det här är deras nya solskydd, eller dagkräm med SPF 50. Oj så trött. Oj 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 så trött. Du får springa och sova min son. Och det här är då en kompis till förra årets solskydd, eller då dagkräm med SPF 50 som jag absolut älskar. Det här är i alla fall Bright Reveal Dark Spot SPF 50, och det är alltså en SPF 50 med mycket niacinamid och LHA i sig. Och jag är väldigt väldigt taggad. Den här är stor chans att den också faktiskt får följa med till Bali, så kanske vi gör ett litet första intryck och ser. Vill du vara kvar hos mig? Åh okej då, du får väl det då. Harley sen får vara med och presentera, då får du faktiskt lämna en åsikt. Har du det? Ja. Så taggad på den här L'Oreal solskyddet i alla fall. NYX har äntligen släppt sina Fat Oil Slick Click. Harley får sitta här i mitt knä, så jag kan du sitta där. Äntligen, jag tog, vi fick välja några färger om vi ville, jag tog tre stycken i väldigt så här olika spektra. Jag tog den genomskinliga, DM Me och Trending Topic, så vi kan få lite olika färggrejer. Men det här är alltså lite likt, ni vet, Tarte's Lystergloss, Hourglass Gloss, alltså på, som man liksom klickar upp. Det är som ett väldigt väldigt mjukt läppstift. Och de här ska tydligen vara väldigt fina. I'm excited. Maybelline släpper nya brynpennor. Det här är alltså Build a Brow. Jag tog i Ash Brown och Medium Brown. Och det här är en sån här som jag verkligen gillar. Ni vet, en tuschpenne. Men du älskling,
Antingen så får du ligga ner, eller så får du springa och lägga dig i din säng. Klockan är typ 23 när jag spelar in det här, så jag förstår att Holly är trött. Men du får ju springa och sova, tycker jag. Du är väldigt blöt i ögonen. Gråter du? Gråter du? Ja, förlåt. Jag blir så distraherad av mitt söta barn. Men du får springa och sova, gubben. Oj, vad mycket hår det var här nu. Och det här är i alla fall en tuschpenna på ena sidan. Och i andra sidan så är det en gelé. Det här är ju ett jävla genidrag, hörni. De flesta såna här tuschpennor har ju en vanlig, ni vet, brynpenna på andra sidan. Men det här tror jag på. Så den här är jag sjukt taggad på. Från Maybelline. Ifrån NYX så får vi också stick concealers. Jag tog ett gäng, jag visste inte vilken färg jag var, så jag tog några stycken. Jag tog också den gröna color correcten. Det här är alltså ett stick concealer som väldigt många tydligen har efterfrågat. Det är ifrån deras, det står bara NYX Professional Makeup Pro Fix Stick. Jag har tagit i färgen för preferens. Sprang han och la sig? Jag tror det. För preferens så har jag tagit färgen pink. Ah, det här är också en color corrector, förlåt. Den vill jag kolla om den är samma färg som deras gamla i pott. NYX brukade, nu kliar mig här. NYX brukade ha en sjukt bra i pott. Men jag tog i alla fall i concealerfärg, så tog jag Vanilla och Alabaster, som är två färger jag brukar ha i NYX concealer. L'Oreal släpper alltså en setting spray som är en sån här. Och om ni tittar igen utav de senaste klippen i min vlogg, så vet ni att vi testar den här. Den ser sjuklig ut. Så det här är en setting spray vi ska hårdtesta. Men det får nog tyvärr bli efter Bali. Vi är på bryntåget också, och jag kan meddela att Depend släpper eyebrow pens ultra thin, alltså återigen en sån här, ni vet, dundertunn som man kan göra brynstrån som en tuschpenna. Jag tog soft brown och dark brown, och de ser alltså ut så här, så tunna. Jag ser jättemycket fram emot att testa. Jag hade faktiskt tänkt att göra det idag, men jag hann inte när jag filmade. Alltså när jag gjorde mig i ordning. Sminket som jag har på ansiktet idag är för övrigt ett smink under 100 kronor per produkt. Och den videon kommer komma på kanalen. Very excited about this one, the pen. Vi har så mycket kvar. Det här är ett helt nytt märke för mig. Jag har 4 produkter, de har 5 i sitt sortiment. Men det här är ett nytt CBD-märke. Ni vet ju hur mycket jag älskar Mantle. Och det här är alltså C9 Beauty. Och det här är, för det första produkten, vi kan öppna de här tillsammans, är deras face cleanser. Och det här är alltså väldigt CBD fokuserat men de är också väldigt så här fokuserade på, precis som Mantle är med många produkter, återfuktande, stärkande, lugnande produkter. Och det här är också definitivt den dyrare prisklassen. Så här ser face cleansern ut. Min lilla hund står och skäller på mig. Alltså när jag säger att jag spelar in den här vid klockan typ 12 på natten, så menar jag att jag gör det. Och han vill att vi ska gå så. Men det här är alltså cleansern. Den har vitamin E, squalane och avokadoolja. Vi har deras face cream då, och jag tog night, eller jag fick night, för att vi kom överens om att dagvarianten kommer att vara för, alltså det är 24 timmars krämer, det är bara att night är lite fetare. Och vi kom överens om att jag inte behöver den tunnare. Förpackningarna är väldigt väldigt fina, det här är, alltså de ser nice ut, och det är en sån här pump ni vet, som man kan, typ som Drunk Elephant har, ni vet, jag trycker så och så kommer det upp på toppen. Och den här face creamen har hyaluronic acid, vitamin C och E, samt peptider, och givetvis organisk CBD. Nästa produkt är ett face serum, och det här var väl den produkten som var deras dyraste price point eller så. Och där är face serum med niacinamid, hyaluronic acid, vitamin C och bakuchiol. Och den här, alltså älskar förpackningen och pipetten. Alltså hur jävla cool är den här då? Kolla, man snurrar, kolla. Den är så nice och produkterna kändes sjuka. Det här är jag så taggad på. Just nu så såldes de på salonger och deras egna hemsida, tror jag. Men de jobbade på, jag frågade det rakt ut, de jobbar på att hamna hos en, också för konsumenter ni vet, hos någon av de vanliga återförsäljarna. Typ, jag vet inte, Lyko, jag vet inte om det var det hon sa, men ni förstår. Och sist ut så är det då deras face oil, och det är jojoba oil, vitamin E och beta-karoten, förutom CBD ändå. Och det är en sån här härlig varm olja, alltså varm till färgen. Och jag, nej men jag är så taggad. Det här är den hudvården som jag var allra mest taggad på hela mässan. Så det ska bli jättekul. Och de som jobbade på det var också jättetrevliga och härliga.
Det här vet jag ju är så himla inne. Ni testar och håller på och donar. Det här är extensions at home med Ardell. Ni vet ju hur mycket jag älskar Ardell. Och det här är alltså deras seamless underlash extensions. Vi har fått Wispies varianten. Och det här är en sån här, ni vet, man lägger på en bond, sätter fram fransen och sen silar man. Och de här kan man då ha på sig 10 dagar innan de sedan ska tas bort eller göras om. Eller fyllas på kanske, jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt, jag har inte testat någon typ av sån här produkt än. Men jag skulle typ kunna tänka mig att testa. Vill ni att jag ska testa det så testar jag det. Och jag älskar verkligen Ardell, de är ju liksom the queen of lashes. Så, very excited about it. Här kommer hårvårdsprodukterna som jag pratade om att jag hade två serier jag var taggade på. Schwarzkopf har eller kommer alltså snart att släppa anti-dandruff shampoo, alltså mjäll och torr hårbotten. Och den här doften, det här är med superberries och AHA. Mm. Så jävla gott luktar den, superfräsch, typ tvättmedel på ett bra sätt. Men det som jag var mest taggad på med de här, det är därför jag var lite osäker på hur jag ska börja testa dem. Kanske ska jag testa dem tillsammans med typ Elvital-grejerna, för det här är mer för hårbotten. De har nämligen släppt 2 stycken serum. Det här är från deras Bonacure-serie, Anti-Dandruff Serum och Scalp Soothing. Och de här kan man då både, om man är lite osäker eller du vet så kan man kombinera båda, använda den ena morgon och den andra kväll och så vidare. Och jag är jättetaggad på att läsa mer, jag fick ett stort informationsblad så jag är taggad på att läsa mer om den här. Men de verkar verkligen så himla trevliga. För preferens så är de veganska, inga silikoner, inga sulfater, inga tillsatta färger. I'm excited about this, verkligen. Favoriterna på L'Occitane befann sig på plats. Och vi fick också en rengöring därifrån. Och den är inte med i lådan för den har jag redan testat. Och den står redan i badrummet. Men det här är L'Occitane, deras cream cheese hand cream. Ni som vet, ni vet. Vi fick alltså en stor storlek av deras 20% shea butter hand cream. Ni vet att det här är min favorithandkräm, eller en av mina favorithandkrämer. Och den här har ju trendat något fruktansvärt brutales på TikTok, du vet, där det ser ut som cream cheese. Och har ni inte sett det så borde ni söka på cream cheese hand cream så kommer hon upp. Hon är en, ja det är sinnessjukt. Det här är världens bästa handkräm. Och vi fick en stor. Och jag älskar L'Occitane, de gör så mycket bra. Så himla spännande. Ifrån ifrån Maybelline och deras Sky High-serie så har de släppt 3 stycken Sky High med färg. Den jag verkligen är taggad på är Burgundy, men jag tog den rosa och blåa också för att jag tror att det här kan bli riktigt roliga och härliga sminkningsmöjligheter. Men den här Burgundy Haze, wow, till gröna ögon som jag har, wow, excited, so excited för de här färgade mascarorna ifrån Maybelline. Och den sista grejen som jag är extra, och då menar jag, jag var taggad på mycket, men det här som jag är extra taggad på Dessa Beauty, är någonting som jag redan har testat och redan pratat om och hoppas att jag kommer prata mer om framöver. Det är nämligen Indie Beautys 3 nyheter. Det här är de nya som jag fick med mig ifrån dem på mässan. De har nämligen släppt en niacinamid hyaluronic acid för kräm, alltså för face och body. Det här är alltså en kroppskräm som också funkar på dag eller på ansiktet. Och de har släppt 2% BHA smoothening face och body serum och 5% AHA renewing face och body serum. Och innan ni skriker, den största skillnaden varför kroppsprodukter inte funkar i ansiktet men ansiktsprodukter funkar på kroppen och vice versa, eller vice versa, är att kroppsprodukter i regel har mer parfymering. De här har inte det, de är helt fragrance free. Och den andra delen är att konserveringsmedlen är lite annorlunda på kroppsprodukter och ansiktsprodukter. Och konserveringsmedlen för kroppen är absolut ingen fara på kroppen, men de kan vara lite hårda eller vad man ska säga på ansiktet. Så därför så brukar man inte rekommendera det. Men de här är alltså framtagna för latmaskarna som vill ha samma. Med andra ord, Fredrik, och för er som inte vet det, Fredrik är min bubbis, även kallad festman, sambo, ägare, delägare av min inhuspool. Jag bara skojar. Men de här i alla fall, yes, alltså wow, vad jag är taggad på att ni ska få testa de här. Jag fick de här hem lite tidigare till och med, för att jag kanske förhoppningsvis kommer jobba lite med Indie Beauty i vår. I really hope so, jag älskar Indie Beauty. Och I'm very excited about it. Och det, hörni, är mina favoritprodukter. Eller nej,
det vet jag ju inte. Det här är det jag är mest taggad på av alla nyheterna ifrån DC Beauty Expo 2020. Ja, 4 är det redan. Och med det sagt så kliar jag mig själv lite i hårbotten. Jag hoppas att ni gillat den här videon. Har ni inte sett vloggen än så borde ni verkligen göra det. Den är så himla rolig, om jag får säga så själv. Till alla företagen som deltog på DC Beauty Expo, vare sig ni är delaktiga i den här videon eller inte, så vill jag bara säga, fy fan vilket bra expo. Det var det bästa expot hittills. Mycket tack vare alla fantastiska utställare, men givetvis också Kiki och Sam som äger DC Beauty tillsammans och alltid gör ett världens bästa jobb. I'm very excited about it. Och det var så kul att träffa så mycket roliga företag och få så mycket ny inspiration för året. Och ja, jag är så taggad. Hoppas att ni har gillat den här videon. Om ni har gillat den här videon, lämna gärna en kommentar, tryck på gilla, för då gör jag definitivt den här typen av video efter varje expo. Jag har liksom aldrig tänkt att det här är ett alternativ. Men tack för tipset, den som gav mig tipset om att göra den här videon. Det var säkert Natasha. Så syns vi igen i min nästa video.